Hej och välkomna tillbaka till en ny vlogg här på min kanal. Hoppas allt är bra med er. Idag så är det faktiskt påskafton och jag tänkte att ni ska få hänga med på en stallvlogg. Idag så ska Klasse ridas ner i ridhuset och vi ska lastträna Astrakhan lite nu. Men först så tänkte vi i alla fall fixa stallet så ni får hänga med på det. Och där håller jag på att fylla vatten ut till hagarna. De hade så lite vatten så jag fyller på det nu på morgonen så räcker det nog till resten av dagen sen. Hästarna har vatten i hagen och nu tänkte vi ta och börja packa höpåsarna. Så jag ställer det här så packar vi lite hö. Oj, det kanske inte var så bra. Så nu packar vi alla höpåsar och sen så mockar vi. Nu tar vi och mockar alla inneboxar. Mamma har varit så snäll och mockat uteboxarna så vi kör på här inne nu. Och vi börjar med Klasses box. Så där, nu är alla boxar mockade. Klasse, Sekes och Kitendos. Men så nu sitter vi i alla fall till Astrakhan och lasttränar honom lite idag. För det senaste har han varit lite så här ovillig att gå in i transporten så vi ska nöta det lite idag. Vi gjorde det igår också och det gick faktiskt väldigt bra. Men han har i alla fall vilat från ridning idag för jag har ridit honom 2 dagar i rad nu och han har varit jättefin. Och igår så var vi ute och galopperade i snön. Så medan vi lasttränar honom nu så tänker jag att ni får se lite klipp ifrån gårdagens utritt och så syns vi sen. Visst var Asse jättefin på utritten igår. Hans galopp är ju så himla härlig. Man vill inte ens sluta rida honom. Han är så fin.
Men nu står han i alla fall här inne i transporten efter lite tragglande på att gå in. Och han verkar lugn och fin, han har lite hö. Så han står här nu så duktig. Söta lilla Asse. Så nu ska den här lilla busungen få stå här inne en liten stund och äta lite hö så han känner sig trygg. Och sen så ska han få gå ut i hagen igen. Nej. Dags att lunchfodra hästarna. Klockan är lite efter 12. Så de får ju lunch i hagen. Så där, hästarna äter lunch ute i hagen och jag har fixat lite med kraften och fixat lite i stallet. Så nu tänkte jag också gå och käka lite lunch och så syns vi efteråt. Nu står världens sötaste ponisar här inne på gången och vi ska göra ordning dem inför en uteritt. Och om ni vill se mer av de här söta ponisarna så kan ni följa Ella på Instagram och prenumerera på Ellas YouTube-kanal. För där uppdaterar hon varje vecka om de här små sötisarna. Och det är då Seke och Kitendo. Så jag länkar Ellas YouTube-kanal och Instagram i beskrivningen så kan ni kolla in den. Och nu så ska de komma ut på en liten uteritt i solen. Och det blir superkul! Bra! Bra! Där! Jättebra! Duktig! Så där, nu har vi precis släppt ut ponnisarna i hagen igen. Och uteritten gick bra. Men nu är klockan 3:15 och jag ska rida klasse. Men innan det så tänkte jag ta in Venesia och promenera med henne lite och tvätta hennes ben. Så nu ska lilla Venesia få ut och promenera lite. Och hon har sin grimma från December Kiwi. Jättefint. Så hon ska promenera nu en 10 minuter, 15 minuter kanske. Men hon verkar hellre vilja stå här och mysa sig ut som. Det vill jag också. Jag tänkte ni ska få se hennes ben. Så här ser det ut nu. Och som ni ser så är det tjockt ända över hasen, hela knät och allt. Och så är det jättetjockt. Men hon har ju som sagt lymfangit. Hon får medicin och smärtstillande och hon ska promeneras lite för att svullnaden ska lägga sig. Och sen har hon ju även några småsår på benet som har orsakat det. Och de ska vi också gå in och tvätta ordentligt rent i spolspiltan sen. Mm. Och sen sa även veterinären att vi skulle raka bort hennes pannlugg. inte för att det finns så mycket pannlugg. Så ser planen ut för Nessa idag och även för några dagar framöver tills svullnaden har lagt sig. Hon kommer inte tränas nästa vecka heller, men kanske förhoppningsvis jogga lite i slutet av nästa vecka. Och sedan ska vi hoppas att vi är tillbaka och tränar snart igen. För jag saknar att träna den här lilla tjejen. Nu plockar jag in en lerig liten klasse här från hagen. Så ska vi göra ordning honom och rida i ridhuset. Man har verkligen rullat sig då. Ja, vad skönt. Så där, nu skrittar jag och klassen ner mot ridhuset. Klockan är 16:30 ungefär. Och idag så ska jag faktiskt hästa och rida på vanligt bett istället för kandar. Så vi ska prova det idag och så får vi se om det känns bra.
Så vi ska rita ner i solen. Så där, nu har jag och Klasse ridit klart och det kändes faktiskt väldigt bra idag. Speciellt i traven. Då tycker jag att jag fick honom väldigt lätt och fin och ja, men det var väldigt kul. Så nu ska vi skritta hemåt och sen ska jag väl ta in hästarna och ge dem lite mellanmål och så. Men vi syns där uppe. Så nu ska jag och Klasse skritta hemåt och få morötter, för det är han värd. Nu vill han klia sig. Men det var kul att passet kändes bra idag och att traven kändes väldigt bra, för det brukar vara tvärtom, att det brukar vara galoppen som känns bra och traven väldigt svår. Men idag flöt det på väldigt fint i traven, så vi är nöjda. Men nu så går vi hem här i eftermiddagssolen. Och direkt när jag kommer upp till stallet så måste jag skynda mig att ta in Klasse. För sen så ska vi åka till mormor och äta lite påskmiddag. Så att jag tror att jag och Klasse avslutar den här vloggen här. Och så får vi synas i nästa vlogg. Så gilla och prenumerera för fler videos och kommentera gärna ifall ni har några videoförslag. Så jag och Klasse avslutar nu, men vi syns i nästa vlogg. Hejdå!